ska vi reagera på Serbien med artisterna Jovana och Dunja, om jag uttalar rätt. Och låten heter Uki Detta. Och på det betyder på engelska Children's Eyes. Ja, vet du vad det betyder? Barnens ögon. Ja, precis. Vad kan man sjunga någonting om barnens ögon? Mm. Alltså, de är fantastiska ögonen. Mm. Vi tänker inte på våra ögon, men alla ögon på pappa alla människor är fantastiskt fina. Mm. Typ. Så det är fint det där. Nej, men vi ser Serbien! Snygga kläder! Mm. Sådana vill du ha. Nej, vi ska ha. Jag vet inte vad det är. Det är en klänning. Ja, det är mer som ett... Ja. Ja, så fantasifull där alltså. Det där måste vi göra någon gång, Marcus. Du gör spegeln bara... Precis likadant ut. Kommer inte vara närhet. Jag gillar hatten alltså. Det är, jag vet inte vad de kallas igen. Ja, vad heter det? En klassisk fransk-spansk... Nej, inte spansk, men... Fransk... Fransk... man kan flytta på en spegel. Bra, men va? Och gå in i spegeln. Ja, det önskar man kan göra också, ja. Nu kollar du på en spegel på en tjej, sen går du in där så bara, hej! Fan! Snusk, Max. Best friends forever. Är du redan vad mössan heter? Ja, det kan du söka alltid sen, ja. Efteråt. Jag tyckte om den här musiken. Så det är så väldigt så här, jag ska inte säga klassiskt, men det är väldigt så här, lugn stämning. Men jag kan nästan lyssna på det här nästan när jag skulle, till exempel om jag ska rita någonting eller om jag ska hålla på någonting lugnt och så här bara. Eller om jag ska bara ha massage och så här, med dem, så här. Lugnt och fint så här. Ja. Och jag tyckte om faktiskt tjejerna faktiskt. Deras scenografi med spegeln framförallt, det är annorlunda. Få upp det där, eller ja, det finns folk som köper spegeln, men nu är det utifrån Junior Vision så kommer det spegeln. Jag tyckte det var fantastiskt kul. Ja. Så att, the girls, beautiful. Mm. Jag tycker om låten med hur de gjorde dansen och typ sånt. Och rörelse med spegeln och så att man, ja, det tycker. Och sen var det en riktigt bra låt i alla fall. Mm. Och bakgrunden med svampen och sen skogen och också. Tycker jag i alla fall. Om det var brinnande skog, Max bara, nej! Ja, det skulle nog inte passa in i låten. Nej, jag vet. Så det tycker nej, jag. Nej, men jag håller med. Mm. Så att... Beautiful scenery, så att tummen upp för båda tjejerna. Åh,